Varmt välkomna till det andra avsnittet av Vad får vi för pengarna? Idag har vi med oss Jacob Lundberg som är doktor i nationalekonomi vid Institutet för näringslivsforskning och Mattias Lundbeck, också doktor i nationalekonomi. Idag ska vi prata om Sveriges ekonomi och kommunernas ekonomi lite mer specifikt. Första frågan, vi hoppar in direkt. Vad ser ni som det mest akuta i Sveriges ekonomi i dagsläget? Om du börjar Mattias. Ja, det är väl eh, att vi förmodligen har en fastighetskris på gång och att vi sannolikt också kommer att få en sättning av bostadspriserna och det kommer att påverka hushållen och det finansiella systemet väldigt mycket och förmodligen under många år framåt. Vad tycker du? Jacob? Ja, det är klart, Allt hänger ihop med inflationen och att den har dragit iväg så himla mycket på ett sätt som inte har hänt, åtminstone under min livstid. Och att då Riksbanken har gått fram med väldigt kraftiga räntehöjningar. Och det är klart, som, som Mattias säger, att det, det skapar också följdverkningar och vi vet att Sveriges ekonomi är väldigt räntekänslig. Just nu det har det skakat lite på, på sina håll, men det har ju liksom inte brakat loss rejält än. Men, men det är klart att det finns stora nedåtrisker som, mm. som det heter på finansdepartementet. Står vi inför en lågkonjunktur? Är vi i en lågkonjunktur? Ja. De säger jag väl att BNP ska minska i år och, och även nästa år är det väl lågkonjunktur och sen så ska det vända enligt Konjunkturinstitutets prognoser. Då. Eh, och det, det följer ju av att Riksbanken stramar åt ekonomin så mycket. Det, det är ju så att säga meningen att mm. när man höjer räntan så, så ska man strama åt ekonomin eh, så att man får, får ner efterfrågan eh, så att man kan få ner inflationen. Så att det är ju så att säga hela poängen. Mm. Eh, the, the, the medicine is harsh but the patient needs it. Ja, exakt. Eh, Mattias, vi har ju pratat om det här lite vid sidan av. Vad tycker du? Står vi inför en lågkonjunktur och vad behöver vi göra så fall för att rädda Sveriges ekonomi? Ja, det ironiska är ju att många pratar om en lågkonjunktur just nu. Men sanningen är att sysselsättningen har nästan aldrig varit så hög som den är just nu. Vi har aldrig haft så bra sysselsättning för utrikesfödda på arbetsmarknaden och Arbetsmarknaden är i praktiken överhettad. Vi står inför en situation där vi riskerar löneglidning och inflation. Men sen har vi också den här andra biten då med fastighetssektorn och räntehöjningarnas effekter på hushållens konsumtionsutrymme som kommer att ha drastiska effekter. Så att Vi kommer att hamna i en lågkonjunktur i ordets egentliga bemärkelse, alltså med stigande arbetslöshet. Sen tror ju jag inte att det kommer att bli eh, lika drastiskt stigande arbetslöshet som under 90-talskrisen. Utan eh, vad som kommer att hända är ju att eh, när svensk ekonomi försvagas kommer även kronan försvagas. Det kommer att påverka då, exportindustrin eh, så att man får en eh, dämpning av nedgången men det kommer å andra sidan innebära väldigt svåra påfrestningar på det finansiella systemet, banksektorn och fastighetssektorn. Mm. Så att där kan vi mycket väl stå inför väl så stora problem som under 90-talskrisen. Mm. Jag tror inte man ska, ja, som, som Mattias säger, att det är viktigt att också se de positiva bitarna här. Att just sysselsättningen ser ju väldigt bra ut och det är ju en trend som har pågått i 25 år om man tittar på de långa linjerna. Alltså sen återhämtningen från 90-talskrisen så har ju Sverige haft mer och mer ökande sysselsättning och, och i synnerhet bland, bland utlandsfödda. Och det är en trend som vi har sett särskilt sedan coronakrisen. Så att det, är, det är en väldigt positiv utveckling och som jag tror hänger ihop med olika strukturreformer som man har gjort, både skattepolitiken, vi har jobbskattadraget och på arbetsmarknaden där vi har industriavtalet och samma löneökningar och sådär. Så, där. så att det gäller att se även de långa linjerna. Och, och sen så, som, som Mattias också säger, att vi har ju nu fallande reallöner i och med att inflationen har gröpt ur lönerna. Mm. Och Fackföreningarna har ändå varit relativt återhållsamma i sina lönekrav. Och det, det ser jag också som något som båda för en god sysselsättningsutveckling på sikt också. Mm. När det blir billigare att anställa så, så är företagen mer intresserade av att anställa förstås. Även om, om på kort sikt så, så ser vi också en dämpning av efterfrågan så att då kanske man inte ser riktigt den effekten. Nej men precis. Och du nämnde det Mattias, både fastighetsmarknaden och också bankerna. Bankerna gör ju rätt bra vinster medan fastighetsmarknaden och fastighetsbolagen ser ut att ha det kämpigare. Och båda två är rätt beroende av räntan. Bankerna tjänar bra med pengarna, räntan är hög och fastighetsbolagen går på knäna. Hur ser räntebanan ut framöver? Har vi nått en räntetopp? Eller eh, kommer vi se räntorna fortsätta höjas? Framförallt kanske för, för hushållen som känner av att det är rätt knapert i hushållskassan. Eh, jag tror vi har nått eh, räntetoppen mer eller mindre men Eh, sen är det ju många som eh, tror att eh, vi från här då kommer att få se till och med eh, eh, en sänkning av reporäntan. Mm. Och, eh, det tror ju inte jag. Därför att eh, en eh, försvagning av den svenska ekonomin kommer ju innebära att försvagad krona. Mm. Och när kronan försvagas så kommer vi att få importerad inflation vilket kommer att göra det väldigt svårt för Riksbanken att sänka räntan. Så jag tror vi kommer att få leva med en styrränta runt 4 procent under flera år framöver. Så att... Kan du utveckla vad du menar med importerad inflation? Ja, när kronan försvagas så påverkar det importpriserna. Och Importpriserna är ju en viktig komponent då i eh, den allmänna prisnivån. Eh, så att eh, Vi kommer att eh, få se eh, en inflation som ligger kvar på relativt höga nivåer. Och Sen har vi också naturligtvis energipriserna som eh, för tillfället råkar vara låga men eh, där de bakomliggande faktorerna som ledde till att priserna sköt i höjden under, under förra vintern faktiskt inte är åtgärdade utan där vi riskerar att få samma utveckling en gång till. Sverige är ett väldigt exportberoende land och då gynnas ju exporten av en svag krona. Kan inte dekompensera då mot den importerade inflationen att vi då får ett starkare exportflöde från Sverige? Ja, det, är, det är nog inte så bra för inflationen, eh, men däremot, som jag var inne på att eh, arbetsmarknaden eh, inte kommer att ta en lika kraftig smäll som under 90-talskrisen. Eh, för Då försökte man ju försvara kronan, eh, då hade vi fast växelkurs. Då försökte man försvara kronan, vilket ledde till att man hade höga räntor under väldigt eh, extrema räntor under väldigt lång tid. Och det här gav permanenta skador för svensk arbetsmarknad som vi, som vi faktiskt inte har kommit till rätta med förrän, förrän idag. Det tog 20-30 år för oss att reparera skadorna från 90-talskrisen. Det, det är ju väldigt bra om vi kan undvika att hamna i samma situation igen. Mm. Men samtidigt tror jag att eh, även om arbetsmarknaden kommer att klara sig bra så kan det hända att vi får en mycket besvärlig situation i det finansiella systemet och eh, på fastighetsmarknaden. Och då kan man ju titta till exempel på Japan under eh, Eh, som hade en fastighetsboom under 1980-talet. Och hur lång tid det tog för Japan att eh, få en normal situation. Eh, man hade ju mycket zombieföretag efter kraschen och så vidare. Och eh, jag befarar att vi kommer att ha en mycket långsam återhämtning inom den här sektorn eh, under åren som kommer. Mm. Vi hade ju en, ett budgetseminarium i samtidigt, ungefär i anslutning till när regeringen presenterade sin höstbudget. Och då var du med under det seminariet för att prata lite mer om regeringens satsningar på Sveriges ekonomi. Då nämnde du någonting som var aktuellt under 90-talet också, för att hoppa tillbaka till det. Det mjuka skattestoppet. Mm. Skulle du kunna utveckla vad ett mjukt skattestopp skulle innebära och hur har Sverige använt det tidigare? Mm. Ja, bakgrunden är ju då kommunalskatterna och, och att vi ser ju en, en långsiktig trend av stigande kommunalskatter. Alltså nästan lika länge som Sverige haft kommuner så har kommunalskatterna ökat. Nu har det inte varit så farligt just de senaste åren, men om man jämför med bara gå 20 år tillbaka så har det ökat med ungefär 2 procentenheter. Um, och, och det här var ju något som var ett problem även under 90-talet, så att då, då införde då regeringen Göran Persson en, en sån här mjuk skattestopp, eller kommunal som man kallar det, för man sa att Kommunalskatterna är, det är liksom ett, ett, ett nationellt problem. Det här är något som vi måste se ur ett nationellt perspektiv. Man kan inte bara se det här smala perspektivet ur en kommunpolitiker som har sin budget som måste gå ihop, utan man måste inse att det här påverkar den bredare ekonomin. Vi, vi kan gå in på, på vad det består i senare. No. Uh, men, men då sa man då att men om, om en kommun höjer skatten så att man får in 100 miljoner mer i kommunkassan, då drar vi ner statsbidragen med 50 miljoner. Uh, så att det var så att säga, en skatt på kommunalskattehöjningar på, på 50 procent. Så att man tog hälften av kommunalskattehöjningen. Mm. Uh, och den här var då i kraft mellan 1997 och 1999. Under den här perioden så var det, jag tror att det var bara fem kommuner som höjde skatten. Uh, så att det var verkligen så att det, det funkade. <coughs> Kommunerna såg att det här om man inte får hela det här äh, in, intaget, att man tar 100 miljoner av sina kommuninvånare som ju mm. de, ändå, de märker av det i kassan. De är inte så glada på sina kommunpolitiker förstås, äh, men kommunpolitikerna har bara 50 miljoner att spendera. Mm. Då ändrar ju det matematiken rent politiskt mm. för kommunalskattehöjningar. Och det här tror jag absolut är något som man bör titta på igen. Alltså nu när vi ser att kommunerna skriker efter mer pengar. De, vi har ju sett både Stockholms stad och Stockholms län höjer kommunalskatten nu. Och att då ändra logiken. Mm. För det är klart att det går att prioritera som kommunpolitiker. Man behöver inte sänka skatten eller höja skatten. Ja, för det föranleder ju min, min, min nästa fråga som jag förberett till dig. Hur påverkar det kommunala självstyret kommunernas ekonomiska beslut? Ja, det är ju någon sorts helig idé det här med kommunala självstyrelsen. Ja. Det, det står ju med i grundlagen och det har liksom en lång svensk tradition. Eh, och, och just att en så stor del av den offentliga verksamheten bedrivs av kommunerna, det är nästan unikt ur ett nationellt perspektiv. Alltså som, som andel av BNP har Sverige världens högsta kommunalskatte så att kommunerna påverkar väldigt mycket i Sverige och, och gör väldigt mycket som kanske i andra länder hade legat på en annan nivå, hade legat på staten eller så. Men, men i Sverige har man valt att, att lägga det på kommunerna. Eh, och vi har 300 olika kommuner eh, och de är valda av sina väljare, de ansvarar för sina väljare. Men samtidigt så påverkar det den nationella ekonomin eh, när man sätter sin kommunalskattesats. Eh, och bara för att ta tre konkreta exempel då på, på hur en kommunalskattehöjning kan skada de andra kommunerna. Mm. Den första är momsen. Det är mm. ganska enkelt. Om du höjer skatten i din kommun, då har kommunmedborgarna mindre att spendera, mindre pengar i plånboken och då får staten mindre momsintäkter. Mm. Det är en så grundläggande grej. Samtidigt då som om man har kommunal konsumtion, att vi har pengar i kommunen och vi anställer det för att så att säga konsumera bibliotekstjänster. Vi anställer fler bibliotekarier. Den konsumtionen är inte momsbelagd, mm. eftersom kommunen är undantagen från moms då, enligt EUs momsregler. Så att här har vi redan där en obalans. Så att om, om vi säger att jag som kommun väljer att spendera pengar in i kommunen istället för att kommunmedborgarna ska ha mer pengar och spendera själva, så slipper man den momskostnaden till staten. Mm. Så det är det första. Eh, det andra är jobbskatteavdraget, som är den skattesänkningen som infördes av Alliansen. Eh, och det är då en, en skattesänkning på, på arbetsinkomsten som finansieras av staten, men den är direkt proportionerlig mot kommunalskatten. Alltså den, den beror på kommunalskatten. så att, eh, och, ja, Till exempel om, om, om vi säger att en kommun skulle ha dubbelt så hög kommunalskatt som en annan, det blir lite extremt, men bara för att tydliggöra, då får man också ett dubbelt så högt jobbskatteavdrag. Mm. Eh, så att det, det innebär ju också då att om man höjer kommunalskatten i en kommun, så kommer kommunmedborgarna delvis att kompenseras för det genom ett större statligt Och Då blir det också lite billigare att höja skatten. Man kan lämpa över en del av kostnaden på kommunerna. Mm. Uh, och den tredje och sista är då det kommunala utjämningssystemet. Mm. Uh, att om en kommun höjer skatten, då vet vi att det leder till att det blir mindre lönsamt att jobba. Uh, man kanske jobbar färre timmar, det kanske är någon som slutar jobba överhuvudtaget, man går i pension lite tidigare. Jag har ju forskat en del på det här. Det finns en massa olika sätt som skatterna påverkar människors arbetsutbud och hur mycket man väljer att jobba. Mm. Uh, och, och, ja, då kan man ju tänka att ja, men det här är ju någonting som kommunen tar hänsyn till, för de beskattar ju sina egna kommunmedborgare. Om, om de jobbar mindre så får de mindre skattepengar. Problemet är att här har vi det kommunala utjämningssystemet som kommer in och jämnar ut den här skattekraften, då, som man säger, till 95 procent mellan kommunerna. Um, så att den här laffekurvan som man brukar prata om, sambanden mellan skattesats och skatteintäkter, den finns inte ur kommunpolitikernas perspektiv. Uh, I och med att 95 procent av den här negativa effekterna av att man höjer skatten, de egna kommunmedborgarna jobbar mindre och får lägre inkomster, 95 procent av de effekterna absorberas av utjämningssystemet och istället de andra kommunerna som drabbas. så att Själv behöver man inte ta hänsyn till det som kommun. Och det är ytterligare en sån aspekt som gör då att kommunerna eh, inte ser alla eh, effekter av en kommunalskattehöjning. Eh, och jag, I en artikel i tidskriften Ekonomisk Debatt för några år sedan så, så räknade jag på det Vad innebär det här rent liksom, ekonomiskt? Och Det motsvarar ungefär eh, hälften av kommunalskattehöjningen. Mm. Eh, så att om, man då setter, om man då inför en sån här kommunalskattebroms, som Göran Persson införde, att man tar hälften av intäkterna från kommunalskattehöjningen, så motsvarar det ungefär de här effekterna av dem. Momsen, jobbskattedraget och kommunala utjämningssystemet. Mm. Och då har vi, som man säger i nationalekonomiska termer, internaliserat externaliteten. Eh, alltså, vi har ungefär som att om man släpper ut koldioxid så skadar jag klimatet och det får jag betala för. Här ser vi till att den som eh, höjer kommunalskatten skadar den nationella ekonomin måste betala för det genom en skatt på kommunalskattehöjningar, alltså en kommunalskattebroms. Mm, mm. <laughs> yeah. eh, nej, för det jag tänkte på var att vi brukar ju på kommissionen för skattenytta desikera gamla sanningar, skulle man kunna säga. För att se om det är skattenytta eller inte och framförallt försöka få fram bättre skattenytta. Och det kanske är en svår frågeställning. Men är det kommunala självstyret positivt för skattenytta? Tjänar kommuninvånarna på att vi har kommunpolitiker som tillåts styra så mycket av Sveriges ekonomiska resurser? Ja, det är väl en bra fråga. Alltså det är klart det finns ju saker som talar i båda riktningarna. Att man kan hävda att kommunalt självstyre leder till liksom mer av ansvarsutkrävande, att man har mer av lokalkännedom och, och så där, mindre av liksom stora nationella byråkratier. Uh, å andra sidan så tror, tycker jag att mycket talar för att kommunen har blivit för små för att sköta mycket av det här professionellt. Alltså jag tror i princip alla de andra nordiska länderna har haft kommunsammanslagningar de senaste åren. Mm. Uh, Sverige har inte haft några kommunsammanslagningar sedan 70-talet, då man gjorde senaste kommunreformen. Uh, det har ju faktiskt blivit no uh, uh, ett par ytterligare kommuner sedan 70-talet, i och med att det har splittrats. Uh, uh, Knivsta till exempel, och Nykvarn. Uh, men samtidigt som vi ser att liksom, den minsta kommunen Bjurholm, tror jag, har 3000 invånare. Och sånt där. Det är uppenbart att det är för litet för att man ska ha den här uh, liksom en, en professionell verksamhet och, och ekonomistyrning och, och allt sånt här. Uh. Och när vi ser att med, ekonomin blir mer och mer komplex, det är EU-direktiv som ska implementeras, vi har liksom, ett, ett mer komplext samhälle mm. uh, och vi ser att liksom, en trend mot mer och mer av multinationella bolag. För staten så har man ju gått mer mot centralisering. Alltså för, på, för 30 år sedan så fanns det Riksskatteverket och man hade länsskattemyndigheter och det fanns taxeringsnämnder i varje kommun. Nu har man rationaliserat bort det och så mm. har man ett skatteverk på liksom nationell nivå, de har ett nummer som man kan ringa till och, och man har rationaliserat och sådär. Men, men kommunerna har liksom inte riktigt hängt med i den utvecklingen. Så jag Nej. tror att Det finns mycket att göra där. För att försöka runda av det här avsnittet, hålla det lite kortare... Eh, vilka är de viktigaste åtgärderna för att stimulera Sveriges ekonomi Sveriges tillväxt och återhämtning, skulle ni säga, som ett, som ett sista medskick till makthavarna, politikerna och de som har möjlighet att påverka Sveriges framtid? Jag skulle säga att politiker under en lång tid har haft en övertro på sin egen förmåga att styra utvecklingen i en önskvärd riktning. Och det här har fått, man har delat ut bidrag, man har olika typer av företagsstöd. Det är 10-20 miljarder som går ut i olika företagsstöd. Och det där har fått negativa effekter på företagen. Många Stora delar av näringslivet har utvecklats till att bli mer av bidragsentreprenörer än entreprenörer. Mm. Och man kan ju jämföra med ett land som har valt en annan väg. Som till exempel Irland som valde att försöka sänka skatten för att attrahera Eh, stor, storföretag. Och, eh, vår strategi har lett till att vi har fått de här storföretagens elförbrukning som nu orsakar stora problem. Irland fick deras huvudkontor och deras skatteintäkter. Jag tror att det, det är viktigt också att lyfta blicken här och, och tänka mer av strukturfrågor, långsiktig tillväxt snarare än konjunkturen. Alltså det blir lätt om man läser Dagens Industri och det som politikerna sysslar med, det blir väldigt mycket konjunkturen. Alltså hur, hur blir arbetslösheten nästa år och så vidare. Uh, och det är också att det ligger väldigt mycket i den politiska logiken. De har sina fyraåriga mandatperioder exactly. och det är ungefär så långt som en konjunkturcykel är också. Uh, men konjunkturen är ju uh, ekonomins motsvarighet i vädret. Mm. Alltså, det är ju inte så intressant idag vad vädret var för tio år sedan, utan när vi, det som är spelar roll på långsiktigt sikt klimatet eller då i ekonomin, alltså den långsiktiga tillväxten. Mm. Uh, och den långsiktiga tillväxten beror ju inte på vad Riksbanken sätter räntan till eller hur högt underskott man har i staten, utan då handlar det ju om långsiktig strukturpolitik, tillväxtpolitik. Hur lätt är det att bygga? Går det liksom att få bygglov till att bygga en ny fabrik, eller logistikcenter eller, eller nya bostäder? Eh, hur ser det ut på arbetsmarknaden med integrationen, lägsta löner, den typen av saker? Som Mattias är inne på, vad har vi för skattepolitik? Är den internationellt konkurrenskraftig? Lönar det, konkurrenskraft? är det så att vara entreprenör, att spara, investera, utbilda sig? Eh, alla den typen av saker. Uh, har vi en, en god infrastruktur som investerar i samhällsekonomiskt lönsamma uh, i, satsningar som faktiskt ger någonting tillbaka till ekonomin? Mm. Så det tror jag att vi borde prata mer om, även om det är klart att inflation och räntor är väldigt viktigt just här och nu också. Så varför pratar vi inte mer om det, tror du? Ja, man är kortsiktig till mm. sin natur. Och sen är det ju just att politikerna är ganska kortsiktiga också på grund av hur, hur vårt system ser ut. Att man har, vi har fyraåriga mandatperioder. Man förlängde ju dem från tre år till fyra år efter 90-talskrisen just mm. för att man såg att det finns ett behov av en, mer av en långsiktighet här. Men Fyra år är fortfarande inte särskilt lång tid. Alltså, om, om man inför en, en viktig strukturreform, det skulle kunna vara i i hyresregleringen och hyresmarknaden. Så skulle det nog, även om man ens hade fått det på plats, så hade man inte kunnat se effekterna inom en mandatperiod. Nej, Däremot hade man fått all den politiska backlashen. Mm. Nej, jag håller med. Och, och, och jag, jag ser en av de stora bristerna det, det är att poli, eh, i, i, i den politik som har förts, det, det är att våra politiker vill ta åt sig äran, man vill bygga monument mm. över sin egen och liksom visa att man har gjort någonting. Men det vi egentligen behöver det är poli politiker som ser de eh, stora dragen. Mm. Eh, så att vi behöver ha generellt goda villkor. Vi behöver inte ha eh, ytterligare ett riktat statsbidrag eh, uppnämnt, eh, uppkallat efter någon politiker utan vi behöver, vi behöver eh, skatter som leder till att eh, vi får företag som på lång sikt kan bidra till eh, vår välfärd. Så, så enkelt är det egentligen och samtidigt så svårt. Tack så jättemycket för att ni har tittat! Som förra gången så får ni jättegärna lämna en kommentar och säga vad ni tyckte och tänkte om det här avsnittet. Nästa gång så har vi en spännande gäst som kommer att prata mer om de här frågorna. Så vi ses då. Ha det så bra så länge. Hej då!